God morgon, 8D. Tänkte jag vi skulle börja. Konturerna som gör att vi lyder på. Ska bli så kraftfull effekt som vi ska fara. Lite vatten, inte mycket färg alls. Ja, sen vill inte jag höra massa snack i korridoren. Ska alla lyckas med? Vi ser det. Ska ni inte arbeta?